I need my beanie. Wear my beanie. Ooh, stretch. Very, very cool and emo French. Not really, but hey, you can always try. Hey, så jag är glad. Jag gjorde en video en gång på YouTube och den var så dålig och det var så dålig kvalitet. Jag försökte göra om kvaliteten och det blev ännu dåligare. Jag försökte göra allt jag kunde men det gick inte att göra någonting bra. Så jag tog bort den och den var väldigt dålig också. Så ja, men den här kommer säkert också vara dålig. Så don't you worry. Så senast så visade jag ju i Stockholm på One Direction. Eller när jag var... Ja, förresten, jag är förkyld. Jag kommer säkert bara ibland. Så, alltså förlåt, jag kommer säkert klara bort eller någonting, hoppas jag. Jag, Anna, Klara och Rosanna. Och egentligen Julia, hon var sjukt den dagen och kunde inte komma och så var de med. Men Rosanna spelade trummor, jag spelade elgitarr. Men och... Anna spelade bas och Klara spelade lite. Och det var så kul. Vi ska helst göra en låt som hette Nej är alltid nej. Vi hade tema vecka och då hade vi som ämne sex och samlevnad. Och då valde vi att skriva en låt och det blev så bra och jag är så glad. Men i den låten skrek vi hela tiden. Så min hals grät efter den dagen och jag blev sjuk. Men på den bra sidan, jag mår mycket bättre nu och jag skypade igår igen med människor som är trevliga och det var kul. Men som ni kanske ser så har jag färgat mitt hår för andra gången. Första gången så skulle jag färga det blått egentligen men det blev literally den här fucking färgen. Excuse expression. Eva och det skulle egentligen bli väldigt blått men det blev så här så jag bara och så blev det så här och så hade jag det så ett tag sen ville jag färga dem till lila och så gjorde jag det och det är inte lila längre men jag ska färga dem det snart igen kanske på onsdag och då har jag lovat att Jennifer och Micke ska få vara med för att de ville det av någon anledning. De tror att det är väldigt spännande. It's not so. Jag har tre färgburkar till. Och by the way, märket suger. Märket suger. Mm. Dåliga ord. Och men literally jag färgade håret lila och det lila gick bort efter typ en vecka. Och liksom jag har tvättat mitt hår kanske några gånger. Men det borde inte gå bort så snabbt. What? Den ser så läskig ut nu. I alla fall den ser ut så här. Och den ser blå ut på kameran tror jag, men den är ljus lilla lilac. Den andra burken är spring green och det är grönt som jag har det nu. Det här är grönt, det är typ grönt. Jag ser inte för det, men det är typ lite lilla här fortfarande. Där kan man se lilla, kan man se det lilla? Kan ni se det som brukar vara? Ni ska se det lilla. Ja, det brukar vara lite där. Man bara, lol, no, not anymore, fuck you Olivia. Så. Men här är grönt och jag tänkte någon gång göra det där faktiskt. Så här. För det verkar coolt, det verkar väldigt coolt. Så det ska jag göra. Och det här är grönt, och den är väldigt snygg faktiskt. Åh, den ser så ful ut på kamera! den är jättesnygg egentligen, men... det ser lite annorlunda ut på kamera och det ser så fult ut. Jag tänker färga det rött. Har jag bestämt mig för 100% rött ska det bli. Och den ser ut så här. Yes. Så jag hoppas att det kommer bli bra. Jag hoppas att jag lyckas att ha det rött i alla fall lite längre tid. You, if you call me punk rock, I love you forever and I will do whatever you want me to do. If you call me cute, I will kick you in the balls. Och jag fyller år snart. Ska jag
kolla hur lång tid det är kvar bara. Det är exakt 3 veckor kvar. 3 veckor, det är alltså en månad. Jag fyller 16 november förresten. Och jag är så glad, för det är snart. Det är snart. Jag har inte skrivit på bloggen på en vecka. Och jag är så ledsen. Förlåt. Jag förlåt. Jag har typ gjort ganska mycket egentligen, om jag tänker på det. Det enda jag har gjort i veckan är att plugga och öva på låten och allt sånt. Och skaffa, för det är en viktig del av mitt liv. Och tandröm också en viktig del. Och musik också en viktig del. Men jag har gjort massa saker och jag har inte hunnit, jag lovar och svär. Men jag ska börja blogga igen. Och jag kommer troligen inte blogga om vad som har hänt nu. Men jag kan säga kortfattat vad som har hänt. Jag har ju gjort det här musikprojektet som var jättekul och som gick jättebra. Och jag hörde folk faktiskt gå runt i korridoren och sjunga vår låt. Man blir så glad. Så det gjorde en väldigt stor del av min dag. Jag blev väldigt glad. Jag har varit med kompisar. Det har hänt olika saker, men alltså... Yes! Men det har varit bra. Det har varit mysigt. Det har varit härligt. Och den här videon kommer jag publicera på min dag. Och jag vet att det inte är så grej heller, men jag är glad. Jag har 300 läsare på min blogg. Och jag vet inte, min första blogg, jag hade typ 13 läsare. Och jag blev jätteglad för det. Och nu när jag har 300 läsare, jag började typ bara... Jag kollade på min blogg och bara gick in och bara, hallå, Olivia, lösenord, tap tap, klick. Och sen bara... Du har 300 läsare. Am I famous yet? Men tack så mycket för att ni faktiskt läser min blogg. Jag vet inte varför, min blogg är inte bra. Jag skriver det jag tycker och känner och jag gör typ frågeinlägg ibland när jag hittar frågor från Tumblr. Jag skriver olika saker och jag fattar inte varför någon läser det. Men jag är glad att göra det. Jag vet bara några kompisar som läser det. Resten är som flera hundra människor kan man säga. Och då låter det som jag är 900, men 300, det är flera hundra människor. Och det är en härlig grej för mig. Så jag kommer antingen lägga upp bilder eller göra till en video när jag har färdigt hår. Eller filma under processen medan jag gör det här. Och lägga upp den. Så jag vill bara säga några saker till er från mig. För jag har väldigt tråkigt idag, har inget att göra. Så jag tänkte, vill bara göra en snabb video.